Take 3, action! Woo! Jo tack, 3 timmar senare kan jag också säga. Gud. Ja, vi har samlat här idag för att visa upp våra nya barn. Simba! Du har kapat hans huvud, du får hålla honom här. Simba! Simba! Det är ingen som har missat de här 2 barnen Kinsa, för de syns hela tiden. Men vet du vad jag också stör mig på? Men det här är faktiskt vår första video vi gör sen vi satt gravida. Du driver! I din säng. Oh my god! Och vi har inte sett som dess. Kinsa, får jag bara säga en grej? Det som stör mig lite med dig, det var att vi skulle ha lite pillow talks. Alltså kolla, jag sa till Kinsa, jag bara Kinsa, idag gör vi en sån här video, du vet, vi catchar upp lite, svarar lite på deras frågor. Du vet Kinsa, typ såhär pillow talks. Och bara, va? Jag bara, precis. Vart vill du komma med det här? Det jag vill komma till var att vi skulle ha pillow talks där vi skulle vara mysklädda, osminkade och se härliga ut. Ja, har jag något smink eller? Då kan vi börja med. Snälla, du kommer här med din fönade, perfekta, strama ansiktslyftsvans. Va? Ta mina kläder. Va? Lyssna, jag vill bara säga, för en kvart sedan såg det ut såhär. Då hade Kinsa satt på sig en tight bodysuit. Vänta, nej. Vi var och tränade innan, det var mina träningskläder Klara. Ja. Jag skulle bara sätta på mig en tröja. Jag var och tränade min perfekta, hårtvättade ansiktslyftstops. Var det så den hette? Ska vi dra det lite hårdare kanske? Ska vi lyfta lite mer? Det är faktiskt jävligt nice med sådana ansiktslyfttofsar då. Ja, men det tycker inte jag den här är, för det här är en lös tops. Alltså, jag kan absolut lyfta mer. Ja, men alltså, jag brukar lyfta så mycket att brynen sitter här. Jag vet. Alltså vem behöver botox? Nej, jag vet. Nu när man inte kan botoxa sig när man ammar. Åh herregud, lägg det efter. Men det är därför jag har tops nu. Ja, men jag fattar det. För jag vill ju gärna botox, men jag får ju inte. Nej. Men det var inte det jag skulle komma till. Jag måste bara säga då, när vi sa att vi skulle ha myskläder, då sätter Kinsa på sig ett par tajta leggings. Det var mina träningstights som jag hade på mig. Men hon hämtar också i garderoben en tight träningstopp som matchar till träningstightsen. En tight, ni vet, med dragkedskon. Öppna upp lite för tuttarna. Så var jag såhär, Kinsa, vi skulle ha myskläder. Hon bara, ja, det här är myskläder. Jag bara, okej, men då vill jag jättegärna veta. Då vill jag jättegärna veta. Vet du vad? Ska vi börja om? Ja. Skål. Den har man hört. Alltså om man inte kan svenska, den har man hört. Skål då. Nu kör vi igång. Skål och välkomna. Okej, första frågan som ni har ställt är så här. Den är till oss båda nu. Vill ni ha fler barn? Ja. Där sitter du med 3 och du vill ha fler. Alltså jag fattar inte hur hon orkar. Nej men alltså jag vet inte heller. Alltså, Hur fan orkar du? vad är det för fel på mig? Men hur många vill du ha? Men vi har ju alltid sagt 4 och 4 vill jag ha. Alltså jag vill fortfarande ha 4. Det har vi alltid sagt. Alltså då kan jag börja hålla med Kinsa mer och mer nu. Ja, för innan var ju du så här max 2. Ja, max 2. Men nu känner jag redan så här, men alltså jag vill ha typ 5. Men jag är också typ så här realistisk att så här, vet du vad, hade jag och Kinsa varit 25 nu, det hade inte funnits något stopp på mig tror jag. Alltså jag hade producerat. Men nu känner jag så här, 33, fan. Jag vill nog max kanske ha 3. Men jag tror ändå att så här, när sista då växer upp, då kommer jag känna att jag är inte klar att lämna det här. Alltså jag hade velat ha en sladdis, för jag vill alltid ha en liten bebis. Jag hade velat så här, pausa nu. Om jag hade fått välja så hade jag på riktigt pausat i typ 5 år, 5-6 år. Ja, och sen fått en liten sladdis. Fast det där är typ för mig en mardröm. Nej. Mardröm av tid, men alltså nej, men för mig alltså, det är det värsta. Det är det värsta jag kan tänka mig. Nej men alltså för mig är det där, jag har hellre småbarnsåren gjord i samma veva. För att när hon väl växer upp så här, och de börjar bli 3 år, då vill inte jag börja om för till blöjbarn. Nej men så jag har ju redan 3 som är väldigt täta. Jag har ju alltid där, alltså så här. Skaffa en till nu då. Ja, alltså jag hade helst velat vänta, men vill inte du också sen att de typ så här växer upp samtidigt så att du och Alex kan återgå till liksom så här. Jo, dels det, men jag vill också alltid ha en liten bebis. Ja, jag vill typ dra ut på det nu så att jag inte bara så här betar av 4:e sista barn om det ens går. 4:e och sista barnet och sen så bara jag vill bara dra ut lite. Ja, jag vet. Men så typ hur länge snackar vi? Nej, alltså vi har ju sagt alltså på riktigt, Alex vill ju, han är som du. Han är bara, nej men vi kör nu bara, det kommer bli för stor åldersskillnad annars på Nikola och vår äldsta och minsta. Okej, inte nu. Men han är så här, alltså att vi inte ska vänta längre än vad vi har väntat mellan alla våra 3 barn. Så han tycker ju att... Alltså jag hoppas ju det någonstans. För om jag nu får önska och känna att om man får bli gravid igen och så
så hoppas jag att vi får dela en graviditet igen ihop. Ja, men det känns som att du kommer att köra lite. Tror du? Alltså jag kommer inte köra om jag inte skulle råka bli spontant gravid, men det har ju typ aldrig hänt. Knullar ni oskyddat? Ja. Men vi knullar inte. Jag var livrädd, jag visste inte vad du skulle fråga. Du bara, brukar ni ha naken? Men också se vad knullar ni nu. Mamma kan du inte säga, har ni samlag? Älskar ni med varandra? Får jag fråga då så här, har ni lite snuskigt sex? Klara, du vet att jag inte kommer prata om sånt här. Det händer inte. Ni har samlag liksom. Vi älskar med varandra. Och ni har oskyddat. Nej men det är klart, det är klart vi har sex, men ja, det är klart vi har snuskigt sex. Vi har oskyddat sex, ja. Men det är också så här, du måste förstå att jag har blivit gravid en gång spontant, alltså utan hjälp, och jag började blöda dagen efter. Så det var inte ens en graviditet, utan det var en så här kemisk graviditet. Det är enda gången, för jag vet ju så här, jag har ju problem, jag behöver hjälp, jag behöver hormonhjälp för att kunna bli gravid. Så därför så här, när min barnmorska sen frågade mig bara, på 6 veckors återbesöket, men hur ser det liksom på preventivmedel? Jag är så här, kom igen. Alltså, jag behöver inget preventivmedel. Nej. Och då sa hon så här, okej, men om du då skulle bli gravid, så här, vad hade du gjort? Och jag hade ju behållit det. Nu har mitt barn jo tack, jag ser det. Jag är redo här. Då hade du behållit det? Ja. Och sen så vill jag vill absolut inte bli gravid igen nu, men händer det så händer det. Alltså jag står ju lite i det här nu att så här, jag hade ju lätt kunnat tänka mig att bara bli gravid nu på en gång. Samtidigt sen slås jag i känslor att så här, alltså jag vill ju ägna all min tid åt henne nu. Jag förstår det. Förstår du vad jag menar? Jag förstår, och det är alltså när du väl blir gravid sen med andra, då kommer du också känna, eller det är väldigt vanligt att man känner mycket skuldkänslor till barn. Alltså typ när jag var gravid med Danilo, vilket är mitt andra barn då. Alltså det enda jag tänkte var såhär, det skulle vara jag och Nicola nu. Alltså jag var jätteglad såklart som jag planerat allting, men jag kunde inte låta bli att känna de här skuldkänslorna och bara såhär, fan Nicola, han ska ju vara min lilla bebis, alltså in i det sista. Jag vet, och så blir det liksom att nu måste Ivy bli stor. Och då fick jag också sjukt mycket skuldkänslor mot bebisen i magen och bara såhär, men gud, så här kan jag inte heller känna. Nej, och de här liksom såhär, kommer jag kunna älska ett barn lika mycket som jag älskar Nicola? Man kände väldigt mycket sådana känslor. Och det är ju jättevanligt. Men sen när Danilo föddes och man liksom, alltså det blev så självklart. Men det blev så naturligt liksom, de två ihop, syskon. Alltså ett syskon är ju faktiskt det finaste du kan ge henne. Jag kan säga det, att det är liksom en känsla jag är kvar i. Att jag bara längtar. Alltså så här, om det nu blir så att vi lyckas få ett annat barn och att allt går som vi vill. Så kan jag bara känna så här att det finns inget jag längtar efter så mycket än att få ta hem ett syskon till Ivy. Alltså att se dem med varandra, alltså jag kommer gå sönder. Jag vet. Men får jag fråga dig då. Älskade du Danilo lika mycket som Nicola där, eller tog det ett tag? För att man det är verkligen, alltså så känner jag nu också. Alltså jag älskar ju den här lilla killen. Men det är en helt annan, alltså det är en annan typ av kärlek, det är en annan relation. Alltså så här, med Nicola och Danilo så har alltså de har ju en personlighet, vi har en relation tillsammans, 2 helt olika relationer också. Man ska berätta. Så det är ju en annan typ av kärlek. Alltså när de är så här små så har man ju verkligen en så här, kan bara blurra till. så har man ju verkligen en så här överbeskyddande, alltså så här, jag måste ta hand om honom. Han är så liten, han är så oskyldig och så hjälplös. Medan jag och de andra barnen har ju mer en relation. Hej. Nej, för det tänker jag ofta att så här, hur ska jag men i slutändan, du älskar alla dina barn lika mycket. Det gör du. Jo, men det förstår väl jag att man gör, men du vet, nu tänker jag bara så här, hur ska jag kunna älska någon så här mycket? Nej, men jag fattar det. Och Ivy kommer alltid vara min första. Ja, alltså jag är inte första barnet, så här, jag är mellan middle child som Danilo är, men så här, första barnet, alltså det kommer alltid vara, alltså inte att barnet betyder mer, men själva liksom första barnet, första graviditeten, första förlossningen, alltså det kommer alltid vara till mamma liksom. Exakt, det kommer alltid vara speciellt. Men det betyder inte att du älskar de andra barnen mindre för det. Nej. Men jag måste säga en annan grej då. Hur tycker du att relationen har ändrats nu när ni har fått 3 barn? Vilken relation? Du och Alex. Du och Alex. Nej men alltså nu är vi ju fortfarande, alltså, som du själv märker, man är ju väldigt inne i allt det här. Och tänkt att ha 2 andra barn på det. Det blir ju väldigt mycket att man delar upp saker för att få det att funka.
Alltså vår relation, den är ju bra som den alltid har varit. Men vi har ju kanske ännu mindre tid. Eller är det så bra i relation? Jo, men det är den. Alltså det är klart att så här, man har det är klart att man har mer liksom, alltså kanske lite mer tjafs, lite mer sura miner för att man är trött, man är, alltså... För det kan jag tänka mig nu, alltså så här, nu har vi bara ett barn och då är det liksom så här, när jag tar Ivy då har John egen tid. Eller när John tar Ivy då har jag egen tid. Men det är det här som är grejen, när du får ett andra barn då finns det ingen egen tid. För att när jag har Ivy då har John vårt andra barn. Och jag skulle säga att det blir ännu mer när man får tredje barnet. För 2 barn kan man ändå rodda lite själv. Alltså det går ändå, du har 2 händer, du har bebisen på dig och jagar det andra, det större barnet. Men när du har 3 barn, det är ganska svårt att köra 3 helt solo. Så där, alltså när man har 3 barn, där minskar verkligen egentiden rejält. Men det är också bara tillfälligt. Och samtidigt så här att ens relation... Men då är det så här, 3 eller 4 barn, det spelar liksom ingen roll. Nej, det tror inte jag. Nej, men det tror inte jag. Ja, det enda är att då måste man verkligen skaffa en större bil. Ja, nej, men på de grejerna är, men ditt liv, du har ingen egen tid whatsoever ändå. Så att det är så här, kör. Men okej, vi går vidare. Men känner du att era relation har förändrats sen ni fick... Nu hann ni ju inte ha så jättelång relation. Vi var ju bara ihop i en vecka innan. Ni fick barn. Nej men jo, men det tycker jag absolut. Alltså jag tycker skillnaden blir att så här, det som tyvärr händer är att när vi lägger Ivy, vi brukar lägga henne vid 7-8. Och den tiden då kan ju ni tänka då att så här, men vad skönt, då har ni den tiden ihop och så. Nej, för då har ju jag lite tid efter jag jobbar då. För jag är ju hemma med Ivy på dagarna, så när hon väl sover då brukar jag jobba. Om inte så gillar man också få lite egen tid då. Så att det blir också, du vet att så här, den här tiden vi hade tillsammans som man inte räknade med innan, den har försvunnit lite. Du vet, nu blir det ändå att man får planera in mer att vi ska göra grejer ihop. Eller du vet så här. Och sen inte få prata om sexlivet, det förändras ju. Alltså det tycker jag förändras. Det blir ju inte liksom samma grej. Förutom i natt då. Jag berättade för dig. Det var ju fantastiskt. Herregud. Jag red av. Och det vet ju ni att det gör inte jag. Men det gjorde jag i natt och jag tyckte det var bra. Men förutom det så här, vi har liksom sexlivet inte alls samma längre. Nu är det lite snarare så här, hon sover, ska vi köra? Typ så. Och så blir det nästan man får passa på liksom. Ja. Så det blir lite snabbt. Men alltså ens förhållande sätts ju lite på paus när man får barn. Alltså det är så här, för du måste prioritera barnen. Alltså det går ju inte på något annat sätt. Nej. Du måste ju prioritera ditt barn. Och ens förhållande sätts lite på paus. Men bara man är medveten om det och att man vårdar det och vet att så här, det är bara en period. Ja, och sen det är bara, snart kommer vi ha mer tid för varandra igen. Och sen så får man bara försöka fånga de här små stunderna om dagarna då man liksom visar varandra kärlek och så. Men sen vill jag också säga det, en viktig grej att faktiskt säga är ju att vi har också kommit varandra extremt mycket närmare. Alltså sen förlossningen och allting. Det var som att bara så här, man är en familj. Man är en familj. Alltså du vet så här, nu finns det ingenting som jag någonsin skulle vara osäker på. Nej. Eller du vet så här, det är liksom så här, det är vi liksom. Ja, exakt. Så, det är vi mot världen. Ja, exakt. Så vi är verkligen så här, vi är ett nu. Det är inte längre så här John och Klara, utan jag känner bara så här, vi är liksom samma person nu. Och man kommer varandra så jävla nära efter man fått barn. Ja, men alltså, det är så fint. Ja, men det är verkligen fint. Det är verkligen fint. Och jag fattar liksom att förändras, men det förändras också till det bättre, vill jag också säga. Men, exakt. Men det är tufft, men det förändras också till det bättre för man får en djupare relation. Och en mer liksom anledning att vara tillsammans. Ja, men verkligen. Ska vi sätta punkter och gå vidare? Ja. Vi går vidare. Tycker ni att ni har lika syn på föräldraskap? Det tycker jag. Ja, det tycker jag. Alltså gud, vi känns väldigt lika i typ allt. Allt vad gäller typ så här socker, skärmtid, eller typ hur vi ska göra med barnen när de blir typ lite större, vad kommer vi tillåta? Där känner jag att vi är jättelika. Ja, gud jag med. Ja, gud jag med. Men på vissa ställen så är vi är mer lika än vad typ jag och Alex är lika på vissa saker. Men vadå? Vi fattar ju, alltså Alex och John, de fattar ju ingenting. Jag älskar nyss bara, det är så fint, det är en så bra relation, jag älskar honom så mycket. Men det är så sjukt för så här, du och jag som har haft, alltså vi ser ju lite på det här, typ när barnen är lite större, ska de få sova över hos vänner, vilken tid måste de komma hem alltså, på kvällarna. Där är du och jag typ lite mer chill, för att så här, vi hade det chill. Och vi klarade oss, det blev människor av oss också. Medan de känns lite mer såhär, nej, ska vi hem senast klockan 6? Och de är liksom, och de är också såhär, hon ska inte sova borta, hon ska sova hemma och jag är såhär,
Varför det? Och jag är typ såhär, men det är väl klart att så här, det är ju bättre om, jag vill ju hellre typ att Nicola och Daniel tar hem sin pojkvän eller flickvän eller vad det nu blir. Jag har ingen aning. Men att de ska få ta hem dem och de ska sova här hos oss, för då har jag koll på dem. Men så känner jag med. Nej, de ska inte få ta hem någon typ. Nej, men jag är såhär, varför ska vi leva i en sånt jävla hem? Ja. Det är också såhär, då vet ju jag om Ivy då inte får ta hem varken sin flickvän eller pojkvän, vad det nu blir, till oss. Så kommer ju hon liksom gå och typ till exempel då ha sex på en fest. För man visste ju om de vännerna och som hade så stränga föräldrar. Och då låg ju de och knulla på en fest i ett rum. Och nej, det vill jag inte. Och jag tycker det är bättre att så här, prata med barnen om det. Eller ja, de är ju barn när de är typ 14, 15, 16. Också så här, prata om preventivmedel och lära dem hellre det. För så här, de kommer ligga oavsett om vi vill vad det eller vi än inte. säger så kommer de att ligga. Ja, då vill jag hellre att de gör hemma hos oss. Jag med. Alltså ärligt talat. Ja, jag gör med. det hemma hos oss. Jag kan ha koll på er. Ja, och jag kommer prata preventivmedel med henne. Det är jätteviktigt. Men där är våra män, de är annorlunda. Ja, de är Nej. De kan ha sex när de är 18. Och då var jag så här, vilken värld lever ni i? Nej, men för mig är det verkligen så. Vilken värld lever ni i? Väldigt spännande faktiskt. Väldigt spännande. Det spelar ingen roll om vi får en son eller dotter. Det är samma regler det är samma. här liksom. Så det är inget så att det är så här, bara för att hon är en dotter. Nej, vi är ju bara pojkar. Ja. Och ändå liksom. Nej. Alltså de är verkligen så här. Man sover inte borta och du vet, man bara. Nej, alltså jag menar liksom inte så här att vi kommer låta dem göra vad fan de vill, utan vi vill hellre ha koll, alltså låta dem vara ute lite längre, låta dem sova borta, men verkligen ha koll på vilka de är, lära känna föräldrarna till det barnet och så vidare. För det kommer ändå vara vad vi än säger. Jag brukar säga det till John också att så här, vad du än säger, hon kommer ändå säga i så fall att hon sover någon annanstans. Jag sa hos Amanda, men sen så sover hon hemma hos någon snubbe. Alltså, och det är det jag menar, om vi inte låter dem vara öppna så nej, det blir inte bra. Jag fick sova över med min pojkvän när jag var yngre och jag fick sova över med mina vänner också. Men jag fick inte sova över på vardagar när det var skola. Och den kan jag köpa. För då är det så här, nej men då ska du sova bra. Inte ens i gymnasiet? Jo, men då var vi ju lite äldre. Alltså, nu var det, när jag blev ihop med honom var jag 15. Så jag gick väl i 8, 9. Då var det inte så. Nej, men jag tror inte jag fick det i 1:an heller. Då var jag 16. Alltså jag har ju haft jag har ju så här tagit hand lite om mig själv, alltså under hela min uppväxt. Så här för mig, jag sov ju borta, jag sov hos min pojkvän när jag var 15. Han sov hos oss också i och för sig. Jag var ute liksom sent, men det var ju för att kanske inte var någon som hade koll på mig riktigt. Ja, men hur skulle du tänka där då? Nej, men så här, jag kommer sätta regler, men jag kommer inte vara sträng, jag kommer inte vara hård. Jag vill att mina barn ska kunna känna att de kan komma till mig om det är någonting. Kunna komma till mig och jag kommer jättegärna vilja att de har sina vänner, sina partners, whatever, sovandes hos oss. Och jag älskar när huset är fullt av folk. Ja. Jag är verkligen så, ta in alla hem till oss liksom. Alla kan sova här. Ja. Men, nej, men just den regeln kanske jag hade hållit ändå, att det var så här. Och beroende på vad det är för relation, beroende på vad det är för partner, att man ändå känner att så här, det är skola imorgon. För det tycker jag ändå är viktigt, att så här, du ska sova bra, du ska upp imorgon, inte vara vakna hela natten. För det vet man att man var ju vakna hela natten. Det blir inte bra. Nej. Så det kanske är det enda jag kanske hade hållit på lite. Men annars nej. Inte. Men ja, jag tycker att vi har lika syn. Så Kinsey har nog mer lika syn som sagt än vad jag och John har. Eller vad Kinsey har liksom. Så kanske faktiskt ger slut med dem. Och så blir vi ihop istället. Ja, varför inte? Bara en sån sak. Bonusfamiljen. Ja. Kinsey, det här är en fråga till dig. Hur trodde du att mitt liv skulle se ut för 1 år sedan idag? Vänta, 1 år sedan? Ja, då hade jag i och för sig träffat John. I och för sig, jag var ju redan gravid. Ja, för 1 år sedan var jag gravid. Vi blev ju gravida i september. Men du hade ju precis fått reda på det där. Men vi tar det en månad tillbaka då, när jag inte var gravid. När du hade gjort? När jag hade gjort en abort. Ja. Okej. Nej, men jag visste, du visste att jag var sugen? Ja, jag visste att det skulle ske inom en snar framtid. Men om vi ska backa ännu längre till innan du träffade John. Ja, vad tänkte du då? Så var jag lite så här. Fan, kommer den här kvinnan träffa någon? Nej, men alltså, nej, jag visste att du skulle träffa någon, men det var bara så här. Fast jag var aldrig nöjd med någon. Nej, du var så jävla kräsen också. Ja. Och jag fattar det. Det är klart att du ska vara kräsen. Du ska ju hitta det som du vill ha och det som passar dig. Jo, men risken är, sitter man singel och har varit singel ganska länge, då blir man också nästan dumt kräsen. Att man blir så här, han hade en ful t-shirt, jag vill inte vara med honom. Eller han hade ett halsband på sig som jag inte tyckte var fint. Det var ingen bra kille, typ så. Så jag tror att det var det du tyckte, att så här, men nu får du sluta. Du kan ju alltid ändra hans klädstil. Eller liksom. Jo, jag försökte ändå så här också med killarna som du dejtade lite, så var jag så här, men ska du inte ge dig en chans till? Så ärligt talat, nej, jag trodde absolut inte att du om 1 år skulle sitta med ett barn. Det trodde jag inte. Att du skulle ha träffat en partner dessutom. Och ett barn. Så nej, jag trodde att du fortfarande, ja men typ kanske att du hade börjat dejta någon
Alltså jag var ju mer än i er familj, jag var ju en av barnen. Alltså du vet, när Kinsa och vi var på landet och jag var med dem och plockade svamp, då var jag verkligen ett av era barn. Jag bara hoppa upp på ryggen då. Jag tar det. Men det var ju verkligen så, jag hängde ju i er familj hela tiden. Med dig och Alex. Ni var ju liksom med min familj. Ja. Men här sitter jag hade faktiskt aldrig i min vildaste fantasi tänkt att du skulle sitta här ett år senare med faktiskt ett barn. Utan snarare så här, om hon har träffat en kille, de har dejtat nu i några månader, de funderar på att flytta ihop. Men jag vet att Kinsa var också rädd. Kinsa var rädd för när jag började träffa John och sa så här: vill han ens ha barn nu, Klara? Ja. För Kinsa har ju alltid velat att jag ska ha barn. Nej, men inte bara för min egen skull. Nej, men jag vet att det är det du verkligen har velat. Ja. Så när du berättade att du hade träffat en kille på Fuckboy Island som var 24. 25 var han faktiskt då. Eller var jag? Nej, han var 24 då tror jag. Fy fan vad obehagligt. Jag bara, ja men Klara, jättekul. Han är säkert jättefin, men så här, vill han ens ha barn nu? Alltså så här, 24 kill, alltså snubbar är ju också lite. Och jag älskar att jag bara, ja alltså. Och du bara, vill han verkligen det, Klara? Nej, Kinsa var orolig. Men här sitter vi, jag har ett barn. Här sitter ni, det kunde inte ha blivit bättre. Nej, det blev bra. Ja. Nu kommer vi till sista frågan, för sen ska vi gå och natta våra barn här. Sista frågan är så här: vad saknar ni från ert tidigare jag innan barn? Gud, vart ska jag börja? Nej, alltså jag skulle säga det är ju egentiden. Nej, men spontana. Ja, alltså det enda jag saknar är bara så här. Alltså rejäl utekväll du och jag med Red Bull vodka, Kinsa. Det kan vi göra nu ändå. Men vad trevligt det var. Ja, men vad trevligt. Ja, trevligt. Ja. Fan, alltså nej men så här, jag skulle säga alltså att bara kunna stänga in sig en regnig dag, sova hur länge man vill, äta frukost i sängen, titta serier hela dagen. Alltså det är typ det. Ja. Alltså det är på riktigt det jag saknar mest. Jag håller med dig. Alltså vet du vad? Fy fan vad jag håller med dig där. Att bara så här, inget ansvar för någonting idag. Jag kan göra vad fan jag vill. Det saknar jag. Dels den grejen jättemycket, för det är verkligen sin vardag. Men jag saknar också, för vi har så mycket frihet i vårt jobb. Så jag saknar, vilket jag kanske fick lite mer än vad du fick, för att du hade ändå Alex och sånt där. Men det här med att jag kunde bara sticka iväg på en resa hela tiden. Jag är så här, jag drar till Mexiko, jag drar till Thailand, jag drar till Spanien. Alltså du vet, jag kunde sticka iväg och göra så mycket spontant. Det kan jag sakna. Speciellt nu när vintern börjar knacka på och att man bara så här, fan ska vi dra imorgon eller? Nej, nu kan jag inte det, för John är också fast med ett jobb. Ja, och jag har ett barn. Och du har ju ett barn också. Ja. Men vet ni vad? Tack för oss. Vi ses snart igen. Men gud, jag hade så mycket mer grejer jag saknar. Jaha. Ja, men vad hade du med? Jag skojar. Jag ska bara ta fram min lista på alla grejer. Nej, men jag skulle säga så här, alltså jag saknar verkligen att kunna vakna upp, alltså bara så här, skeda med Alex och bara mysa. Och bara mysa och bara så här, ha en morgon tillsammans. Men det går ju inte. Någon av oss, oftast Alex, måste upp med barnen, för de vill ju gå upp klockan 6 liksom. Ni måste tänka på en hotellnatt. Ja, men nu är det lite svårt. Fast det är också det här, man vill inte tänka på hotellen, man vill vara hemma typ. Ja. Okej, nu ska vi natta. Vi ses snart igen. Uppskattar ni det här så får ni säga till, för då kan vi göra lite såna här videos då och då. Ja, det kommer en video på min kanal också som vi ska filma. Exakt, den ska vi filma. Den ska vi filma imorgon. Okej, hejdå! Hejdå! Eller nej, vi kan inte ljuga längre för att de har ju samma kläder. Vi filmar det nu. Vi tänkte oss ljuga och sen vi filmar den imorgon och byta kläder. Vi gör det nu. Vi kommer göra det.